Ja, då står vi här vid Vardarfloden i Skopje. Som alla kan se nu så är det ju vatten i floden. Det var det inte när vi var här 2002. Då var det bara en häst som stod och betade mitt i floden. Här är ju då stenbron, den berömda, som går över floden. Här har de på att smälla upp ett nytt arkeologiskt museum. Man kan tillägga att vi känner inte igen så mycket från när vi var här för 11 år sedan. Det har byggts och ändrats en hel del här. Det är duggregn i luften och det är inte så där jättetrevligt, men det snöar ju inte i alla fall.